Oye, vea. Jag ska bara vänta lite innan jag hoppar in på allting. Jag tog lite snabbt nu bara, så man är redo. A little something, something. Jag tror inte jag kommer bli det nu, alltså. Utan jag tror att först ska jag bara få bort min huvudvärk, så jag får sjunga lite med Elisabeth. Och sen om en typ halvtimme eller någonting så ska jag köra igång med all in på allting. Varför vet jag? Det vet jag. Min sin kropp. Nej. Nej, min kropp är skräpig. Aj, jag var flöda. Nej, jag jobbar över. Det är så. Good game, klick, avslutat. Karatont! Nu tar jag på glasögonen och ser odödlig. I 200 frames, man bara yeah. Jävla OP-attack. Ja, allting. Så nu är det typ så här 10 sekunder kvar på matchen, då kan du bara ta på glasögonen så vinner du. Du-du-du-du! Och då musiken går alltid igång. Så jävla hårt. Nej, nu är det bara uppfinningsfas för oss. Har ni gjort med snö och sedel? Jag har slut på vintern, jag tror stött på vintern nu, så jag bara, ja, lite grann. Ja, typ. What will happen now? Fight!
En spinning fister. Nu var det så här sacred place. Ja, det var vackert, det var vackert. Det var slet i skinnet. Now you will suffer the wrath. Coolaste cucumber. Nu jävlar Ola. Nu är det slut på snuska för din det. Nej, får du göra. Thank you.
Törn en bit bak. Ja, det var det. Såg en kille, alltså på nätet, så ska du kunna komma ut på stan så fort du står istället. Då ska man ut på stan. Jag fattar inte vad han gör det. Det är en snurr med fåglarna på huvudet, sen ska det vara klart. Ja, en vanlig jeppe. Yeah.
Det är jävligt fint. Nej, det var helt galet. Jag försökte efterlikna det, men det gick inte. Alltså, han kom upp och så var klart. Jo, alltså, han gör ju precis. Alltså, snurrar runt på den där och trycker på knapparna. Men han gjorde det så sjukt snabbt. Det var bara klart. Så då han inte laddade upp till en fokus. Det hann du inte göra. Det, alltså, fokus 1 kan du göra, fokus 2 kan du göra. Men inte fokus 3 som man normalt gör, som jag alltid gör. Liksom. Jag laddade max level. Men han, fokus 2... Där var han klar. Så det är fan han jävla. Så fan jag var på. Spat on you.